Alltså, så detta. Jag var så och så detta. Och så detta. Ja. Och så detta. Ja. Men jag måste sitta. Så, men jag vet inte, jag måste sitta så. Vad ska du komma hit? Vad fan är det här? Slå oss ner, han har gisel, mannen. Till knäna, mannen. Melvin, kolla hit. Melvin, jag sa, iha! Ja, en gång! Melvin, sista gången! Iha! Iha! Det är så, trrrr! Jag sa, trrrr!